Det är troligt att den allra första kyrkan i området var en stavkyrka, uppförd i början av 1100-talet. När den föregående kyrkan, en träkyrka från 1300-talet treps 1882 hittade man väggplankor av kluvna ekstockar från en byggnad som var byggd i stavteknik. När frågan väcktes som uppförande av en ny kyrka under 1800-talet uppkom samtidigt planer på en ny kyrkplats. Frågan om platsen för den nya kyrkan fördröjde nybygget i flera årtionden, innan man slutligen kom överens. I grannsocknen kärda hade ritningar gjorts upp till en ny kyrka av arkitekt Johan Fredrik Åbom vid Överintendentsämbetet i Stockholm. Man lånade dessa ritningar till den då ännu inte uppförda kyrkan men bestämde bland annat att Hånges kyrka skulle byggas något mindre. Utifrån dessa premisser beställdes nya ritningar som togs fram av Emil Victor Langle vid överintendensämbetet. Den är mest känd för sina då centralkyrkor, men här följde han direktiven och tog fram en högst ordinär kyrka. Entreprenadaktionen som utlystes inför bygget resulterade i tre anbud som alla förkastades och istället erbjöds den entreprenör som var villig att uppföra kyrkan för 8 500 kronor jobbet. Byggmästare A Larsson från Slätteryd antog detta, och 1881 påbörjades byggnadsarbetet. Larsson hade då precis hunnit slutföra bygget med Kärda kyrka. Han hade så att säga ångan uppe. Byggarbetena gick snabbt och 1883 stod både kyrka och kyrkogård klar. I tornet hänger tre klockor. Den äldsta är från 1400-talet, enligt uppgift gjuten av munkarna vid Nydala kloster. Storklockan är gjuten 1607, och den tredje klockan är skänkt till kyrkan 1969. Altartavlan utfördes utförd 1882 av kyrkomålaren Ludvig Frid. Det är en kopia av Karl Blocks altartavla i Hörups kyrka i Skåne, med motivet Kristus Tröstaren. Tavlan skänktes till kyrkan av Toftaholms Fidelikommiss greve Gustaf Trolle Bonde. Arkitekten vid Överintendentsämbetet Gustav Dahl har ritat altarring, predikstol och orgeläktare. Gustav Dahl är kanske annars mest känd för att ha ritat Kungliga biblioteket i Humlegården i Stockholm. Dopfunten av sandsten är daterad till 1100-talets andra hälft och är ett verk av den så kallade Njudungsgruppen. 2004 återfick kyrkan ett medeltida triumfkrucifix efter att ha varit deponerat på Jönköpings läns museum i över 100 år. Samtidigt kom därifrån också en gammal kyrkstöt tillbaka till kyrkan. Med denna kunde kyrkväktaren stöta på och väcka den församlingsbo som råkat somna under gudstjänsten. 1882 byggde orgelbyggare Carl Elfström från Ljungby en orgel. Fasaden är ritad av arkitekt Gustav Dahl. Precis som kyrkobyggnaden har även orgeln en slående likhet med den orgel som finns i Kärda kyrka.